hej och välkomna till ännu ett online-avsnitt. Vi har inte riktigt döpt i serien än, men vi funderar på vad den ska heta. Än så länge så har vi arbetsnamnet online och vi håller på att bygga någonting som vi inte avslöjar riktigt än vad det är. Men ni kanske kan gissa utifrån att, ja, det här har vi i alla fall gjort. Ja, precis. Så här ser det ut. Det här är vad vi har gjort än så länge. Och ni kanske får en gissning över att det är gräs i de här barackerna eller någonting sådär. Ja, oh! Skitsamma. Vi håller på att bygga någonting och det blir fenomenalt. Det blir jättebäst. Nu det mest akuta som jag tänkte, ja precis, där du har fattat vinkeln där i alla fall. Det jag funderar på, det är ju takhöjden. Mm. Det får ju nästan vara klaustrofobiskt. Du tänker så. Eller? Det blir ju inte... Jag tror man tjänar... Vad sa du? Ja, nu har ju du nästan spika en höjd här. Eller alltså en minimumhöjd i alla fall. Ja, minimum. Så här ska det ju vara. Så här liksom. Sätter man den här... Mm. Men vi i vårat enda mål kommer ju vi tjäna på att det är lägre. Då ser man över balkongen bättre. Ja, precis. Men alltså, nu, alltså det känns ju absolut inte klaustrofobiskt att ha det så här. Nej, det där är det minsta vi kan ha. Ja. Ja, nej, det kommer nej, vi kan ju egentligen alltså om vi bara hugger av. Jo, ja, vi kan, absolut. Ja. Men det var inte så du hade tänkt, va? Eller? Nej, absolut nej. Inte. Jag skulle jättegärna vilja ha lite. Men jag funderar på typ lite eventuellt skrota halva golvet här. Mm-hmm. Funderar på om man skulle ha vänta, 1, 2, 3. Skulle vi ha 3? Nej, vi kanske ska ha en fjärde också. Sådär. Vad tror du om det där? Den... Alltså det här är ju utanför övervåningen. Ja, det är balkongen. Liksom. Det blir räcke på yttersta. Så att ja, precis. Det är bra med 4. Precis, så då kör vi den där. Men då funderar jag på om man skulle ha här inne golvet. Om man skulle ha typ ett mörkare trä liksom, bara för att bryta av. Liksom, så att det inte bara är en jävla färg. Ja, kanske inte hela. Kan du inte göra en 2 tjock ruta eller någonting? 2 tjock. Så det blir en ljus fyrkant här i mitten. Men en ram runt som är 2 tjock. Ja, det skulle kunna. Eller skulle man ha till och med... Vänta då. Vi testar den här varianten. Först och främst. En, eller? Nej, 2, men... Smalare? Eller längre in, så att det är en rad där. Mm. På andra sidan... Göra riktigt randigt i... Ja, så det är... Jag vill jättegärna undvika ränder, men... Ibland så... Nej, men jag tänkte här blir det liksom en 2 gång under själva räcket och det blir ju och det är ju för sig, det kanske man skulle ha här uppe också. Vi gör så istället. Mm. Här inne så kan det vara just kanske. Vi kollar hur det blir. Ja, det går ju att lägga om och göra om många. Ja, precis. Det här är ju liksom designmässigt. Precis. Det är inte säkert att det, allt måste vara trä heller. Man kan ju lägga in någon clean stone-inslag eller någonting. Ja, då har du rätt i. Ja, så det kanske, vi kanske kan sikta på någon sten här i den här rännen. Jag tänker på övervåningen, eller där vill jag nog gärna ha trä. För att det ska liksom ja, balkongerna. Se. Ja, så att det... Känns som att, oj, här var det liksom någon som... Ramlar du ner den, ja. Jo. Ja, att det är träbygge liksom. Ja, men golvet finns det egentligen inget. Det ska vara så tungt. Nej, här kan man ha kobbel till och med. Det skulle ju vara...
det skulle gå. Det är väl ungefär vad vi har just nu. Jag har ingen cleanstone i alla fall, men jag vet att... Ja, massa där borta. Jo, ja, ja, där borta, ja. Men det är ju så himla långt att teleportera sig dit. Men vi provar med kobbel. Det går ju snart att byta det också. Ja, jag har ingen kobbel. Du, ja, det ligger i singelkistan om du vill lägga, hjälpa till att lägga. Vi har två kistor och de är båda singla. Nej, den var inte singel. Men den är nästan två. Det är 23 stycken vanliga stenar. Oops. Ja, men det här blir awesome. Ovsam. Ja, kullersten känns lite som att det passar i temat. Ja. Mm, lite i mitt huvud. Ja, precis. Alltså... Det... Mm. Ja, men det, alltså, det ser kyssigt ut. Mm. Bryter mot typ samma, ja, nästan samma luminans som björken, men en annan kulör. Jag minns bara en återblick till gångna tider liksom. Mm. Vi hade, eller ja, framförallt jag, men du kanske, ja, du var inte sen på att nappa på där liksom, men vi hade ett väldigt förakt mot kobbel ett tag. Mm. Så. Absolut. Men då var ju första varianten av Majera server. Ja. Byggde med kobbel. Ja. Och det var inte så svårt att bli anti-kobbel när man hade spelat där ett tag. Nej. Eftersom folk gärna bygger jättestort, men bara med kobbel. Ja. Bara med kobbel. Ja, precis. Inte kobbel som ett inslag. Själv kan jag tycka att så här... Alltså om man bortser ifrån hur det missanvänds, eller vad ska man säga, så tycker jag att kobbel, ja, kan se design korrekt ut att ha som första lager på ett trähus. Om man tänker, ja, gammal svensk byggmetod liksom. Då var det ofta liksom stora stenbumlingar som grund. Så, ja, vill man bygga enligt liksom bondgårdsstuket så, ja, fine. För då är det ett inslag i hela bygget. Men när folk är superstolta över sina stora slott och så är det bara kobbel. Mm, kul för dem. Precis. Men då var det för mycket. Ja, ja. Ja, jag minar skitmycket, men alkohol, det har jag gjort i facklor. Så att det... Precis. Eller jag har lagt på lager, det är väl det jobbigaste. Man hittar någon som har ett stort jävla kollager, ja, utav bränt den enda jävla kobben. Ja, precis. Ska det vara mer... Avrundat här, tror jag. Nej, men mer inuti också. Nej, det är ju slut här, ja. Ja. Men blir det snyggt då, avrundat, om man ska sätta staket... Nej, det blir inte. Då. Nej. Fan. Du tänker tre steg före mig. Alltså, i det avseendet. Absolut, ja, inte generellt. Nej. Nej. Generellt så är du helt efter. Ja, långt. Ja, jag har väl inte hälften så mycket IQ som här. Jag ligger väl på 67-68, tror jag, i senaste mätningen. Ja, ja. Mm. Alltså, hade du men, va? Massa mörkt trä? Jag hade massa mörkt trä. Jag har 16 stycken klossar. Men jag har ju 38 gran trä logs med mig. Men jag har mer. Men jag funderar på någonting som vi ska göra. En tanke, bara för designens skull. Fan, jag har redan tappat. Du förstår det. Ja, jag nös. Okej. Vart? Nu är allting så jävla lika så jag vet inte vart våra kistor är. Eller ja, arbetsbord är det jag letar efter mest. Men ha half slabs granträ, planks, fräs. Så att alltså i hålet. I, ja, precis, i hålet. Alltså, så det blir ljusbugg, vill jag säga. Det blir ljusbugg, men det är ju... Eftersom det är två så borde det gå bra, eller? Ja, det går en bit. Eller? Vi får prova. Vi provar och vi kör på.
Och det kan ju bli lite schysst inslag i alla fall. Annars... Ja, precis. Ja, du, det här custom-mappen jag körde nyligen. Fan, de hade ju liksom design efter ljusbugg på vissa partier. Alltså, det såg skitsnyggt ut. Liksom. Dragit nytta av, liksom. Ja, så coolt. Det var coolt. Ja, men det där korresponderar ju trevligt mot koblen. Det går upp lite där, just där koblen är. Det är bra. Ja. Då går jag och gör lite också, då, om du inte gjorde så över jävligt många. Jag fick du inte? Jo, jag fick. Titta. Bara surprise. Surprise, surprise. Vet inte om det räcker hela världen, men annars får jag... Ja. Titta, det var ju... onödigt att göra för många om det inte funkar liksom designmässigt. Men jag hade tänkt mig att det skulle funka och det ser ut att funka än så länge. Mm. Och eftersom att det är bara två i bredd så blir det inte så mycket, vad heter det, ljusbugs-aktivt. Nej, jag tror... För det är liksom där det är typ, låt oss säga 3x3, då börjar det bli ljusbugg. Ja, är det så? Det är med 2x2, eller ja. Nej, jag vet inte. Men det här funkar jättebra. Ja, än så länge ser jag ut. Än så länge, ja. Pessimister. Yeah. Nej, jag är optimist rakt av. Än så länge. Så ser det bra ut. Så ser det inte dåligt ut. Ja, ja. Jaha, vi gör det. En grej jag funderar på, dock. Kallar du mig just dock? Ja, precis. Dock Lundberg. Ja. Men uppväg skulle vi ha en. Mm. Eller ja, en. Vi kanske skulle ha 4 officiella. Nej, det tror jag kommer ta för mycket. Ja. Kanske 2 i så fall. Ja, men frågan är ju vart vi ska placera dem. Här och korresponderande. Du som har överblick. Ja, okej. Okay. Nej, är det inte bättre att ha här då? För att, nej, för att vi kör ingångarna. Jag tycker vi kör ingång, naturlig ingång här eftersom jag satte teleporten där uppe. Ja, ja precis. Och vi kan ha en ingång här. Och sen kanske vi till och med stänger igen här. Eller det är svårare att gå här. Man får gå runt då. Men att när man kommer in i ingången så kan man smita upp för trappan. Snett. Okay. För annars går du in i en trappa om du har trapporna tvärtom. Så där kan man bara ha upp. Precis. Ja, det behöver kanske inte vara så jävla extravagant liksom. Nej, liksom. Vi kör väl igen. Bara vara så här med stegar liksom. Nej, jaha, jag tänkte trappa. Alltså, jag tänkte trappa, ah, okej. Okay. Vi ska se hur många, hur blir det då? Där, där. Du för sig. Ja, det blir ju... Då blir det en emellan. Man klarar att gå precis rakt igenom. Ja, men kolla på min sida. Ja, ja, sänken. Ja, men ja. Ja, det går. Det är bättre. För det blir ändå... Vad fan gjorde du? Du gjorde ju till och med en extra, liksom. Nej. Den där bruna måste väl vara en? Ja, du menar att de här bruna var trapporna? Mm. Okej, ja. Jag tänker, ja. Nej, men det där är bra. Det gör inget att det är ett hål där. Nej, alltså... Det där är ramen som trapporna ska stå på, tänkte jag. Mm, precis. Så det gör inget att det är ett hål. Alltså att man, så att säga, går ner i... Då. Ja, alltså det är ju gröpet. Ja, precis. Mm. Men vi gör en trebredd, va? Ja, det kan vi göra. Men vad ska vi ha för material? Ja, det kommer gå upp i brun. Så att varför inte gör brun och så, eller mörk? Och så gör vi en mörk fyrkant här. Men kan vi inte ha brun i mitten och sen ljus på sidan? Jo, det klassiska. Så. Ja, precis. Och, ja. Ja, men det var så. Vad var det? Det var ju Piratstaden. Så vi börjar med det. Eller börja. Jag börjar med det då i alla fall. Ja. Kanske det gjorde jag. Jo, det kanske var. Ska vi se här. Har jag det mer? Nej, jag hade fan inte mer björk. Tror jag. Jag har 8 stycken. Det fast det brun skulle vara i mitten. Ja. Ja, precis. Så, så. Så. Och så. Mm. Så. Och sen ska vi ha gran.
Björks, då har vi mer. Granbjörk. Granbjörk. Det är det bästa. Respect. Så där, nu har vi sådana också. Men just det, det är ju här vi måste sätta tillfälliga sändningar. Sådär, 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 sådär. Så. Sen kan vi röja undan här under. Eller ska vi köra såna här roliga trappor? Med stöd under. Man kan skratta åt. Nej. Ja, just det. Nej, jag tänkte mer så här liksom. Ja, ja, ja. Ja. Ja, det är ju snyggare. Faktiskt. Fast här blir det så. Ja, det får gräva det ner. Ja, nej, men alltså det, där kan man måste där. Men jag tänkte mer här. Här uppe i tak. Ja, det blir den där lilla pluppen där. Mm. Ja, det också. Ja, men ja. Det är så sällan man springer och tittar där liksom. Eller, ja, men här under så typ, fan, folk får gråta liksom. Ja, det är så. Så liksom. Man får lära göra det då. De får skicka in förslag, så här videoresponsförslag hur vi skulle ha byggt det annars. Jaha. Så att det blir lite awesome att se. Det blir bra. De förslag. Men vi hade en trapp här som inte hade du lagt det där. Ja, det blir där. Det blir där. Det blir där. Vi lägger en karta där. Där, där. Där, där, där. Sorry. Oj. Ja. Du ska alltid sabotera. Ja, det är min lott i livet. Du drar många konstiga lotter i din liv. Jo. Det påverkar mig negativt. Nitton flesta. Ja. Ja. Nej, men nu är vi nästan klara med de här trapporna. Mm. Nej, alltså... Jag har inte lärt mig att orientera mig än. Alltså, någonting som skulle underlätta det är om vi smäller... Vänta då. Eftersom att jag gissar att det här kommer ändå byta platsen. Så jag byter i alla fall plats på arbetsbänken så att den står här i mitten så länge. Jaha. Jag gör lite... ramar till resterande bygge. Sådär. Kan jag gissa att du glömde sätta timer? Jag glömde sätta timer. Det har nog gått. Kan du ge det på? Ja, ska vi rudda av här? Ja, fan, vi har kommit ganska långt. Och jag får tacka för oss och åker på återkände. Tack. Nej, jag ska... men ja. Ja, jag hoppas att avsnittet har varit givande att titta på och allting sånt. Eller känns det som en kvart? Eller? Jo, det här känns ju som 25 minuter. Ja. Minst. Ja. Nej, jag har funderat på det också. Men, Jag tror mig nu, precis. Jag har varit lite... Men, jaha. Mm. Ska vi runda av? Ja, det gör vi. Har du några avslutande ord? Ja, vi ses i nästa avsnitt, tänker jag. Ja, men då säger vi så. Och vi syns i nästa avsnitt. Okay. Men ja, puss och kram. Hej då. Du får också säga hej då. Hej då.